Hi everyone, and welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about Artful Leadership for Change. And a new episode of Conversations in the Blue Sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. So, ja du. Åh, Annika. Jag har nästan inte sovit i natt. Varför då? Alla ofri, allt som jag har gjort fel, allt kom över mig. Allt som jag tycker. Jag tycker inte att jag klarade någonting och det var helt... Men det låter som något slags reningsbad. Ja. Om det vore så väl, det här vill jag inte ha tillbaka. Du säger ju att man ska ut med det. Och jag hoppas verkligen. Och jag, men vad är det? Fem barn. Jag tänkte att de har överlevt. Jag tänkte, det har gått så bra. För hur gick det till? Och jag vet, jag tyckte inte att de hade några kläder och hur var det med allting? Och jag var långt tillbaka i på Myra. Myra är Myrasmedjan. Där Peter på Myra, Göran och Ragnar, sönerna, var mästersmeder och berömda. Och, när och, vart ligger det någonstans? Det ligger utanför Arvika på höjden med en myr bakom. Det var ju ett så skärmigt hus som skulle ju varit på Skansen med meningen. Men det var ju helt omodernt och jag kom ju verkligen rakt in i detta. Men jag tyckte ju livet var härligt på något vis. Men ändå, det var ju ett litet kök med vedspis och det stora rummet med öppen spis där var... Väldigt fint, men att få värme, och vi var ju en hel vinter där och på Myra föddes ju både Malin och Lena. Men som tur var hade ju alltid Niklas barndomshem med farmor och Lena och vi var ju så välkomna jämt. Men det var bara det att jag var så ovan. Hemifrån. Jag hade inte lärt något vidare att städa. För allting fanns ju. Det fanns hjälp som kom och städade. Och så kom hos det här och gjorde resten och hjälpte mamma. Och så hade ni någon jungfru. Och så hade vi, ja, var ju, fanns allt. Så jag hade, det hade liksom inte blivit av. Men det var inget tvång på det här. Och det var ju inte utan att det, man måste ju ha lite kunskaper. Men vad är det du tror att vi... Det har ju gått jättebra. Ja, det är ju det som är så förundligt. Och jag har haft sån tur hela tiden med allting. Men mamma, nu undrar jag om vi inte är tillbaka i det där aningslösa igen. Är det det som spökar nu? Ja, jag vet inte vad det ska kallas det här att... Och jag har tänkt hela tiden när jag tycker att jag inte har klarat av vissa saker. Så har jag hela tiden haft de underbaraste vänner. Så jag måste haft dem med mig. Men i drömmen så är jag... Så undrar jag hur jag ska gå med allting. Och jag hade inte... Det här med byrålådor fulla med kläder och sånt. Jag vet knappt om det var några lådor. Och vad hade ni att byta med? Hur gick det? Men allting har ju gått så otroligt bra. Men kan du se att du faktiskt har gjort bra saker? Ja, då försöker jag tänka efter. Jag vet på Myra. Så skulle, och Lena, det blev ett fantastiskt fint dop. Prästen kom hem. Det var någon som kände till på något vis. Och
de var från Skåre och mamma och pappa var där och gamla farmor på Myra. Och det blev så fint och han tyckte att det var så en upplevelse. Men innan där så säger man, du måste ju skura farstun, säger mamma. Och jag blir liksom, och det har legat på mig, skura farstun. För det var en sån där en farstun med halvdörr. Men jag vet, man gick ut och in där. Vi måste skura det innan, för mamma var där innan. Och mamma som aldrig städade. Men hon såg om inte jag hade gjort det, men hon hade ju inte riktigt lärt mig heller. Nej, och jag skurade den farstun. Och sen när jag skurar farstun här och nu här, så är det att jag inte behöver skura farstun. Är det därför farstun ja, var så viktig att skura? Ja, det var det för... Och det kändes, det gick på med det där att mamma, och likadant när Niklas hamnade och skulle hjälpa till med skulpturer i Avesta där vid Knöppel, och då flyttade vi ju dit. Och då kommer mamma på besök och då skulle Knöppels komma också sen. Och då säger mamma att du måste... Jag hade ju ett fönster med en blomkruka, men jag hade kanske inte plockat upp så mycket omkring där. Så hon började plocka. Och jag vet inte varför jag just när mamma kommer och säger något. Och sen har jag... Och det är också med då i drömmen att jag måste... Jag har inte gjort det där. Och detta att inte barnen har några kläder. Men kan du bara nu landa? Ja, åh. Och så tar du några djupa andetag. Nu får det vara nog. Alltså, man kan ju bestämma sig för att man ser barnen med alla kläder. Ja. Och att man ser att man har städat farstun. Och... Du får göra om de där drömmarna lite. Ja, Annika. Nu. Att du ska jagas på detta sätt av dig själv. Jag begriper inte. Och det är så tydligt. Jag är så där. Och jag fattar inte hur jag minns allting. Det har satt sig så starkt vissa saker. Men det är bra, tror jag, att titta på dem. Inte smita från dem. Utan bara säga okej. Okay, men allting har gått bra. Jag är här. Ja, jag får, en annan natt får jag tänka på allt som har varit väldigt bra också. Och allt som man har kunnat klara av. Mm. Känns det lite bättre nu då? Ja, det känns... Jag tänkte, hur ska det här... Hur ska jag vakna? Hur ska jag... Men nu har jag haft mina rörelser. Och sitter här och pratar som inget skulle ha hänt. Precis. Ja, det får du tänka på. En ny dag. En ny dag? En ny dag. Okej. Okay. Men då säger vi tack. Okej, okay, thank you for listening to us today. And hope to see you next week. Bye!